Allihopa, Joel här. Nu ska jag visa er min fina lampa som jag fått här. Så här har vi lampan. Ja, vad tycker ni? Visst är den fin? Så här ser det ut också. Kolla. Ja. Vad säger ni? Så ser den ut. Ja. Vad säger ni? Visst var den fin? Och ni får gärna kommentera om vad ni tyckte om den. Och nu var det här sista videon för ikväll. Så hoppas ni får en bra kväll. Hej då!